Então, bom, era mesmo aqui, ó. Det är turnering imorgon. Nej, det Jo. märker du. Det är Ja. därför jag körde solrus. Jag märkte det Ska innan. bränna ut Roffe ju. Ja, jag hoppar. Roffe tror att han har chans mot mig, vet du. Det är rätt roligt. Varför vi spelar mest av Rust och CS och Rocket League va? Nej. Ja. Men jag också spelar lite dåligt. Peace mode. Man måste variera med en sub när man på spel. Så många jag dog in idag. Ja. Så mycket jag dog in idag. Ja, jag har knappt spelat. Helt ovan. Så ett håll till i vägen. Och vad är detta man hittar en level 3 hjälm? Detta måste ju vara riggat. Men ta upp grejerna. Och en däte. Så lol. Har du varit i kyrkan eller? Mm. Jag har varit där borta. Nej, jag var på andra sidan. Borta det. Där inne har jag varit. Det vet du. Där hittade jag DP. Dubbelspel. Det är det ska. Då var där borta förut. Ja. Vad hittar du för roligheter? Vad sa du? Vad hittar du för roligheter? Nej, ingenting. Ingenting. Bra 16 kollar måste ställs för ändå noll. Det är starkt. Hur många var du skulle... Jag har 20, jag har barn på 100. Alltså se till om du hittar ESA för jag har signat. Nej.
Men upp med det. Killen på M16 bursten också. Nej, det är sant. Det är lite mycket där, knappt när det är kul. Skjuter du på den? Nej, jag fattar. Ja, det har man behövt. Du har inte valt på den här sidan här, va? Uff, jag vill bara prata om den. Hittar du den? Mm. Det betyder att jag hittar någonting jag kan använda. Nu no, jag har allt det. Får vi save som också? No. Vilket sånt så vapen är du bäst på? Ja. Nej, jag tänkte mer sen när vi är i turneringen. Så man vet vem som är bäst på vad och det vet vi, jag är redan. Ja. Nej, jag har ingen aning vilket vapen ni är du är inte bra på. Så man släpper det till det. Ja, Roffes setup, Roff har ju knarren, jag och SKS nästan, det är ju den enda skillnaden. Och så en 4 på det, ja. Ja, men det är standard. Good to know. Men egentligen är det som ska som en 4, det egentligen det är egentligen lika bra både och egentligen. Okej, jag drar över till byggnaden på andra sidan då. Och där lutat på andra sidan.
Var det lootar på andra sidan, sa du? Nej. Det är man jävligt utan försumning kan jag säga. Nej, vi är ja, men inte det. Inte det jag menar. Du måste vara i zonen hela tiden så klarar du inte. Nej, bara se vad zonen hamnar. Hur fan. Tidigt av. Ah, vi måste ändå röra oss. Ja, vi drar oss dit. Åh nej. Den här är cancer. Jag glömmer bort det där med sidovagnen ibland. Det är... Det är inte vad som händer, vi kör på framhjulet. Jag vet. Vad hände? Okej. Det där just hände. Vi kör på framhjulet en jävla lång bit. Kanske i första så att vi inte behöver göra någonting. Åh, oh, baby, kom till mig. Var var den där? Jag snor din skara. Vad fan, varför kan jag inte byta? Åh, jag kan inte göra någonting. Kan jag ta ram? Vänta, chilla. Jag måste liksom droppa skit. Jag kan ju full backpack. Så störande. Tillbaka. Vad fan kan inte jag grejer? Jag blir så irriterad. Men jag droppade spel. Åh, det här spelet alltså. Turner. Jag tar. Nu börjar det likna någonting. Vad ska vi? Sen blir det någonting här inuti. Ofta är det först hit, det är lite ovanligt. Jag förstår inte hur jag kan vara så jävla full liksom redan. Jag har inte knappt någonting på mig. Ja, jag hittade en fyra jag också.
Det kommer en bil. Här. Uppe i kullen. Här på baksidan kan jag inte se. Han flyger hejdlös vid gapet. Här vid gapet. Ja. Han tar säkert motorcykeln. Jag ser ingen rörelse där borta. Håller bara det huset. Jag vill se, jag vill fan gå och kolla om det är, om de är där ute, alltså om de är där borta. Går du på andra hållet av garaget? Jag tror de är in i garaget nämligen. Okej, då vill jag ha avstånd. Stannar de verkligen här? En bil landar här, upp och ner på taket då. Åh, det är så jag inte innan. Vad hittar du? 4x. Fan, de har vaknat vidare då ju. Ja. Vad är vi? Ja, vi väntar in nästa säsong. Kolla om vad har jag betalat. Nej, vad har jag kvar? Jo, jag vet det. Va? Jag sitter i. Va? Jag är död. Va, bara han... en? Ja. Vad hade han då? Trevliga saker. Jag tar SPS. En bil till. Han kommer över dig nu. Peppa ner. En bil till. Wow, jag blev hit. Han är andra sidan av åken. Det vet jag inte. Åh, jag ser han. 335. Ja, men det är upp där då. Nej, jag har bara två times. Han åker den så kanten. Ja, där är hit. Den till.
Ja, det är bra om du sten där borta. Eller ja, det är träd där. Bil. Ja, han är på kanten bort mot dem. Vi kan inte se honom från den här vinkeln. Typ 335 alltså. Ja, jag vet. Var mot oss. Ja, det är det. Det här kan vara jävligt intressant. Du har smokes på den, jag hoppas jag. Nej. Vi måste in och hitta om du måste hitta ändå. Seriöst alltså. Vi kommer inte klara oss på åken om du verkligen inte har smokes alltså, seriöst. Ja, den här grabben här är ingen smoke. Nej, för jag bara en och det överlever man inte så jävla vidare vapen. Nej, det är inte det. Låt som är borta vid gula backen. Nej, det är han inte. Han är nord. På ett sakt nord är han. Jättelångt bort. Två stycken. Jag ser dem inte från mig i vinkel. Det är en compound som är där på borta. Nej, men jag ser inte dem. Från vinkel. Vi har 260. Fan, de är hela kullen, vet du. Ja, det får jag göra. Du har ingen granat eller här är det på det heller? Jo, jag har två granater. Åh, herre jävla. Jag skjuter inte. Åh, jag dock på trögen. Eller fan. Jo. Vägen har till där. Okej. Okay. Mycket bättre att hålla på med. Doppar 15 så. Ja, fan. Doppar det. Vi behöver inte ha det sen. Vi måste bara se vad nästa som kommer. Fuck. Okej. Okay. Om vi inte springer typ... Nej, men kom här. Följ med mig. Det finns inte så mycket vi kan göra här. Det är den zoom... nej, de är inte inne på det. Okej, bra. här längs. Kryplens... eller hukar där vid buskarna. Åh jävlar, okej, de såg oss. Fuck, ja, spring en sixa. De är längst upp och kullar av framför oss. Vi ska till den där hytan där fram. Viktig jävla ställe vi får komma till nu. Dina personer där, man. Det är väldigt bra här.
Men jag är nog i närheten någonstans på kullen. Jag kan inte säga så. Nej, vi bara väntar in. Jag får fortfarande 46 kvar för att ta sig in. Så nästa del är nästa hydda då. Eller du ser den på kartan. Det är den här delen vi ska till nästa. Ja, okej, de är längst upp på kullen. Men de måste ner från kullen dock, det är det. Okej. 20 sekunder. Ja, vi drar hit. Vi drar till kullens kant. Airdrop, kom igen. Jo, jag vet det. Men vi kan inte göra någonting åt det. Nej, de kommer ner från kullen nu, det är det vi ska vänta in dem. Gå lite ner. Ja, fuck it. Jobbigt det här. Kom hit då. Jag har en kulla här. Fuck, vad folk det är här. Kryp, för fan. Kryp. Bara kryp det innanför solen. Helvete folk det. Vad är det för någon från kullen nu? Ska vi gått från kullen här och det här att köra då? Okej, vi måste ut mot fältet mer. Och de från compounden måste ut också. Okej. Vi kryper snett och vi är här vid sidan av. Sniper-game. Så jag kan spotta några här. Så jag kollar lite på kullen men så går sidan också. De är med uppe alltså. Där finns ju en hydda här borta som är... Jo, men den är... Ja, men jag tror det är folk. Ja, det lär det vara. Vi måste kryva med på 10-30. Ta lugnt, det är några framför mig. Det är därför jag kryper hit oss. Det finns anledningen varför jag gör det, liksom. Ja. Okej, och där. Såklart, jag har fucking inte singlefire. Okej. Pressa. In. Lägg den här vid buskarna. Fan också, kommer du. Det är inte så. Ja, det är bra. Du fick en kill. Jo, han är där uppe på kullen. Jag sa han. Måste träffa huvudet nu, alltså det är viktigt så in i helvete att träffa huvudet. Va? Nej men skit igen. Död. Ja, du känner att vi behöver skjuta extra på honom. Åh, en och jag, en och annan. Ja, men jag får ju ta han ner på kullen. Ja, han är där. Håll bara andan nu. Alltså slösa inte för mycket skott, du måste reloada då, du måste tänka på det och då kan han plocka det lätt. Låt han pika så att du kan få in en clean shot på han. Där ja. Woohoo! Andra vinsten. Första vinsten idag, jag har fett så många gånger idag. Och det är så fucking skönt.